Jag ska visa vad man kan göra med ett stapeldiagram. Jag ska först bara fixa till den här tabellen som jag ska göra stapeldiagrammet på. Med formaterar det lite grann väl rätt. Mellan mörk tabellformat så där, och sen tar jag och konverterar det till område i fliken design här, så att jag får bort alla de där filterknapparna och sådär. Så jag vill skapa ett stapeldiagram som visar då förändringen per de här regionerna. Så jag tar bara och markerar de två kolumnerna där jag har regioner i förändring. Sen går jag till infoga, väljer ett stapeldiagram här. Jag tar ett enkelt tvådimensionellt stapeldiagram. Så där ska jag fixa till det här lite grann. Jag behöver inte ha någon serie tror jag, så jag markerar den och tar bort den. Jag vill lägga till en rubrik. Går till fliken layout, klicka på diagramrubriker och välja en centrerad överlagrad rubrik. Sådär. Och sen istället för att skriva in rubriken manuellt så kan jag bara trycka klicka med tecken och sen referera till cellen som innehåller texten som jag vill ha i min rubrik. Så att det är förändring bara i det här fallet. Sådär. Så vill jag sen ändra utseendet på mitt diagram så kan jag gå ut till designfliken här och välja någon annan layout som jag kanske tycker kan se trevligare ut. Jag tar, ska inte göra så märkvärdigt, klicka på den där bara sådär. Vad jag nu skulle vilja visa det är möjligheten vad du kan göra med ett stapeldiagram i Excel 2010. Det är att du kan göra så att färgerna på staplar blir olika beroende på om värdet är positivt eller negativt. Det är bara högerklicka på en stapel och sen välja formatera dataserier. Och då finns det i fyllning här finns det en knapp som heter invertera om negativt. Och i grunden så blir när man väljer den så blir det, ser det ut så här. Det negativa blir vitt och de positiva blåa. Men väljer man även helfyllning här, helfyllning och invertera om negativ, då kan man ställa in vad den positiva färgen ska vara. Om jag ser att den positiva färgen ska vara lite grönaktig och den negativa färgen ska vara lite rödaktig, så där får den vara. Klickar på stäng för att göra det här tydligare, så markerar jag sen axeln här och klickar på fet stil så det blir fet stil på den. Så där, nu kan jag se vad som händer om jag går in i min tabell och ändrar Nordamerika här från 8 till minus 8. Skriver ett minus och så blir det positivt. Eller om jag tar bort minustecknet på Europa så blir det grön. Så det var lite kort vad man kan, hur man kan skapa ett stapeldiagram som har olika färger för negativa och positiva värden. Tack för att ni har tittat.